Så på det sättet så kommer vi få en korrekt avläsning av vad som kommer in och ut i batteriet. Sedan har vi smartskjunten. Den är helgjuten till skillnad från den förra som var en öppen konstruktion, så är detta en IP67-konstruktion. Det vill säga den klarar av att vara i princip under vattnet. Utan att skada kretskorten. Skjunten mäter ju över minus. Så på ena sidan där har du load och på andra sidan batteri. Och batteri, där ska bara minusen från förbrukningsbatteriet komma. Allt annat ska ligga på load. Och allt annat innebär ju batteriladdare, startbatteriets minus ska också ligga på load-sidan. Och så vidare. Just det. Så vi får inte ha någonting på mellan den här och batteribanken, får inte finnas något annat. Nej, som, precis. Och inga små kablar till värmare eller dyligt på batteriet. För då missar vi den mätningen hela tiden. Vad som skickas in och ut i batteriet. Just det. Här har vi nu separerat startbatteriet minus ifrån förbrukningsbatteriernas minus. Så här går ju då förbrukningens minus från ena batteriet till andra batteriet. Och sen vidare till batteriminus på skjunten. Och det är jätteviktigt att det inte sitter någonting annat på batteriminus än just kabeln som går till skjunten. För gör det det så kommer inte skjunten kunna ta hänsyn till alltså den konsumtionen som den kabeln som går direkt till batteriet tar. Så att allting måste genom skjunten. Så därför kopplar vi allting nu på en separat kopplingsplint som vi i sin tur kopplar ihop med load minus på skjunten. Så på det sättet så kommer vi få en korrekt avläsning av vad som kommer in och ut i batteriet. Och även den här är ju blå tand då. Ja, precis. Så den kan du också få upp på telefonen. Ja, och även denna pratar med Globalinken. Här har vi en V-direktport som är en kommunikationsport. Så då kan vi antingen dra en kabel till Globalinken, men den pratar även blåtan med Globalinken. Okay. Hur är det med de här andra kablarna som hänger här då? Vi har en röd och en grå kabel också. Ja, det här är ju spänningskablar. Delvis så strömsätter du skjunten med den här röda. Och den gråa kan du koppla till till exempel ett startbatteri, så har du spänningen på startbatteriet i appen också. Mm. Så då mäter du ampären och får spänningen på förbrukningen och sen så mäter du spänningen på startbatteriet. Mm. Ja, och ofta är det väl liksom hur mycket kapacitet man har i förbrukarbanken man är intresserad av, kanske mer än startbatteriet då. Ja, startbatteriet drar man ju aldrig ur så mycket egentligen. Nej. Det är ju bara precis vid start. Jag vet inte, vissa kör ju bokpropellen på startbatteriet. Mm. Då är det klart att man belastar den lite mer. Mm. Nu har vi monterat batterisidan på skjunten. Och innan vi monterar load-sidan, det vill säga alla förbrukare och allting som kan ladda som är där, så ska vi faktiskt gå in i appen. Och titta här. Där har vi våran skjunt. Så kollar vi på den. Parkoppla. Så går vi in i Victron Connect-appen. Och det första man får göra nu då, det är och sätta batterikapaciteten. Och då har vi 200 ampere timmar, vilket är förinställt värde. Det hade vi lite tur. Godkänner vi den. Och så vill den veta ifall vi har kopplat någonting på AUX input. Och det har vi. Vi har satt startbatteri där. Och då klickar vi start the battery och så okej. Okay. Så, nu kan vi börja göra inställningar. Och då tittar vi här. Det här ser bra ut för ett blysyrabatteri. Det vi ska tänka på nu innan vi kopplar på den sista kabeln till loaden. Det är att vi gör en zero current calibration. Det innebär att det får inte vara kopplat någonting på skjuntens load-sida. Nu när jag trycker här så kommer
shunten att få informationen att nu flödar ingen ström igenom. Och först då så kan den visa korrekt egentligen. Den visar antagligen inte jättefel innan, men nu blir det mer korrekt. Och nu så monterar vi bara det sista på load-sidan. Så nu är den shunten kalibrerad och färdig.